Bibimbap. Bibimbap. Vi kan äta bibimbap. Jag kan äta bibimbap. Lars Vilks kan äta bibimbap. Jag kan käka bibimbap. Det är en rätt från Vietnam. Eller Korea. Kan du äta bibimbap? Åh, vad du kan njuta nu av bibimbap. Nu kan du äta bibimbap. Nu äter han bibimbap. Tillsammans med Yassir Arafat. So the blood cover. Many colors, one love. Tror han att bibimbap nu? Nu kan han egentligen äta bibimbap. You are listening to a station that cares about how you feel. Jag har fått covid. Ja, nu kan han äta bibimbap. Äntligen ja. Kan han det. Constructivity. Anna, you improve your machine. It's constructivity. Anna, you improve your machine. It's quality work. And there are simply that's all. Just vet du, hitta ljus i mörkret. Ja. Det är svårt i den här stunden, va? Absolut. Det finns alltid glädjen. Ja. Även i den djupaste sorgen. Till exempel att han nu kan äta. ನಿಮ್ಮ ಪಿತೃಗಳು ಹೀಗೆಯೇ ಮಾಡಿದರು ಮತ್ತು ನೀವು ಅವರಂತೆಯೇ ಇದ್ದೀರಿ. I fun. Ja. Alltså, tack för det här. Den här vackra nekrologen. Ja. Och att du tar modet att skriva den i den här men stunden. Men det är ju svårt. Det är ju så situation man är i. Ja. Det är ett mörker. Alltså du vet, det är ju en fråga som alla ja. Är djupt involverade i. Alltså det är ju så. Det, som du sa innan i det här avsnittet. Det är djupt polariserat nu. Ja. Och det är inte minst så här med Lars Vilks. Ja, nej, precis. Men om det är någonting som alla kan enas i så är det ändå det koreanska köket. Är ju ändå ingen, det är inte fel. Sen är det, jag vet att det är också det är mycket snack om så här koriander, antingen så gillar man eller älskar eller hatar. Ja. Men bibimbap måste inte innehålla koriander. Men jag vet. Neo-asiatiska köket. Det är det neo, ja. Det är neo. Ja, det är gott. Ja, ja. Den här podden är så jävla konstig. Ja, nej, det var skärpt till. Nej, absolut. Vad fan, vi ska gå vidare i programmet här. Ja. Vila i frid, så vi till Lars Vilks. Ja, och de två omkomna säpovakterna givetvis. Ja, såklart. Vi har kommit